Tjena och välkomna till en ny film. Det blir en så kallad snickare eller byggfilm eller you name it. Ja. Jag har den oerhört tjusiga mössan naturligtvis. Ska det gå rätt till, ska det bli bra, då är mössan ett måste. Och naturligtvis, secured by... Man är spänstig som en ballerina. Det vi ska ge oss på nu, fjöset som det heter på Norwegian. Det vill säga det gamla ladugården som inte alls är gammal, men som har varit gammal en gång i tiden. Men vi börjar med att få på några hörnbitar. Hörnpanel, för det glömde den gamla ägaren, eller han har väntat tid, eller det blev i vart fall inte gjort. Och sen så ska vi... Nej, jag tänker inte stå här och berätta för er, utan ni får fan med glo på filmen alltså, så ser ni ju vad jag ska göra för någonting. Det är nästan bättre. Det här blir väl våran bostad i vinter kan det väl se ut som, eftersom att det går fortare att göra i ordning några rum här inne. Eller ett par eller tre eller så. Så att vi tänkte vi skulle börja med det. Och då ser det ut ungefär så här inne. Just nu så har vi samlat en massa skit i de första fackerna. Rätt stiligt hantverk faktiskt. Så vi tänkte väl försöka behålla en del av det här synligt i alla fall. Men vi börjar med att vindtäta skiten. För det är ju en del springer och sådär. Det där hörnet där borta lyser det ju rakt igenom. Men där ska jag dit med hörn utanpå. Men det är bra om det inte blåser rakt igenom. Så vi kör igång med vindpapp till att börja med. Det kan bli ett rätt coolt rum där tycker ju jag. Magda vill ha en bokhylla, så att då ska vi skära ur lite för att få plats med ett par konsoler där. Eller så kan det vara så att vi ska sänka trappen. Eller trapp och trapp, det är ju en lovebru. Det är du vet ju, så vill man ju att det ska bli walked också, och då använder man ju ett vattenpass. Annars kan man använda en gurka om man inte har råd med ett vattenpass. För det är ju väldigt mycket vatten i en gurka också. Ja, eller en vattenslang då. Eller så kan man ju kombinera det då, så kan man ju bara köra med en slanggurka. Alltså man är ju redan secured va. Så det är helt onödigt på så vis. Men det är stark sol idag och då är det ju käckt med solglasögon har jag hört. Kan man ju undra vad man pysslar med där. Jo, man lägger papp. Det är ju inte för att man direkt har någon pappskall, utan det är ju för att man vill ha papp där. Tjärpapp närmare bestämt. Hörde ni elaggregatet? Det stönar värre än vad man gör när man producerar hårdmarmelad på Magdas spa-avdelning. Första delen av vagnarna är på väg på plats.
Och till er alla nu som tycker att man skulle ha gjort det annorlunda eller på ett annat vis för att ni tycker att det är så mycket bättre. Det ger jag fullständigt fan i. För nu gör jag det så som det passar mig och som det passar de som ska gå i den här trappen. Våran gamle Marco har lite problem att lyfta sina fötter. I vart fall om det ska lyftas ganska högt. Så därför så blir det en liten funktionstillpassad trapp. Och för övrigt, till er som inte har fattat det, så är det inte direkt en TV utan det är inspelat. Så när ni klagar eventuellt på saker och ting så är det redan färdigt förmodligen. Vi kör såna där lock på stegen. Magda tycker det är finast att ha en stängd trapp istället för en öppen trapp. Trappsteg. 2 tum tjock. Så är det ju när du en robust, muskulös kar som pysselklass ska trippa upp för trappen. Den här lägger jag 2 centimeter utanför insteget. Så han hänger över lite grann. Det kan man ju välja hur mycket man vill ha, vad man tycker är snyggt och sådär. Men just den här gången så blir det 2 centimeter. När jag har mätt ut den ena sidan, håll er, nu kommer ett oumbärligt tips. Mät ut ena sidan, 2 centimeter ut. Går man bort på andra sidan och mäter så ska man ha 2 centimeter där och så drar man ut den då liksom. Eller in. Ja, då flyttar han sig i den andra änden igen. Gör inte så. Håll han lite nere där och så liksom lyft hela brädan och lyft ut han istället. Då ligger han kvar ungefär på samma plats där i andra änden. Och den här gången då så kommer jag splitta ner den som ska vara i mitten. Då lirar man ju dit den här på insidan här. Och så mäter jag ut. Mellanrum. Grejen med det är det att om det felar någon liten millimeter eller två i varje ände, att det är lite kil så där, då drar jag ut det på steget i den änden på den breda här. Så den jag splittar blir rak. För skulle det vara lite större mellanrum i den ena änden än i den andra, då ser det ut som en jävla tårtbit. Eller splittar man den rakt då så blir det större glipa och det ser inte bra ut. Nu är det lite längre avstånd här, eller det är ju inte det. Alltså grejen är den, nu har jag lagt den helt in till där. Och så har jag ett mått där på 15 eller vad fan det var. I den här änden så var det aningens lite bredare. Så då drog jag ut den där, för det är ingen jävel som ser det. Så att det blir samma avstånd emellan där som där borta. För då blir den biten emellan här helt rak. Och då ser ju också trappen rak. Hängde ni med nu? Fem till så. 4 till. Så där ja, då har vi skaffat oss lite extra arbete och det är ju käckt. Så där är det när man ska vara dumsnål, vilket jag normalt sett inte brukar vara. Till trots för att jag uppväxt väldigt nära Småland. Nu får jag hyvla ner allt det där skiten. Handklinga, det är bra saker. Det har jag en jävligt bra en. Nu har jag varit snål 2 gånger liksom och köpt. Först köpte jag en med Tabo för att jag inte hade något bra till Hitachi. Den var ju grön och fin. Det var väl endast färgen som var hyfsad på den. Resten var bara skit. Köp aldrig med Tabo för det är dynga, sopor och skräp. Den drog åt sidan så här som fan. Jag fick hålla i så ögonen nästan ploppa ut för han inte skulle dra av, alltså sticka till grannen. Som var helt värdelös och klämde och drog som jävligt så den brann upp efter någon månad. Så köpte jag en på Biltema för jag hade ingenting att splitta med när jag var uppe i Foskro så skulle jag hjälpa Emily. Och det gick väl med någon sån här tunna lister och sånt där skit. Tänkte inte så mycket på det. Nu körde jag ju regel då som sagt. Och den drar ju bra. Den drog ju rakt och allting. Grejen är med den att den drog så här snett istället. Den är så här. Och det är ju brakens i bajs rätt och slett. Då är han ju för stor i ena änden så det var ju bra att det var så att han inte blev jävligt för liten i andra. Så får vi väl hyvla ner det då. Köp inte billigt skit. Gör inte det. Och jag har ju varit anti-biltema förut och det blev inte något bättre nu. Den var billig och motorn på den, den funkar ju. Så den kan ju plocka den och sätta på cykeln eller någonting. Så kanske det där går utav helvete åtminstone. För såga, det går det fan inte att göra. Och så går nog dagen. Han inne där har en oplockad gås med mig. Han har allierat sig med Magda och börjar på att samla stenar till henne som jag måste släppa runt med på hela jävla gården här nu. Så jag tog på mig chefsmössan. Jag såg hans trånande blickar med en gång och då plötsligt erbjöd han sig att gräva gratis ett helt år för mig bara han fick mössan. Mössan är naturligtvis oersättlig och inte till salu. Den bumlingen där får man väl släppa runt på någonstans då. Magda var lite sugen på att trappsteg till borta där. Först hade hon en plan om att ha en trampolin där så att man egentligen skulle komma ta väldigt långa kliv.
Harry är nu tillbaka och vaktar orten. Jag menar vaktar porten. Det är så skönt med folk man kan lita på. Får man kan lita på. Nu ska vi fläska stå med bjässen på toppen där. Och det blir väl som vanligt att det kommer att rulla vän. Och det kommer inte att komma där det ska. Och det kommer att luta åt arslet. Så att man får göra om. Det är typiskt när man staplar stentrapp. Duktig snubbe det där. Gräva kan han. Fortfarande högt steg där, så där bör man vara hög i sketfallet om man ska skutta upp där. Trappen håller på att växa fram. Det är panelen vi ska ha inne. Rupanel heter det på norska, jag vet inte fan vad det heter på svenska. Det ska bli lite ruffstil, det är ju trots allt inne på en höskulle. Så det gnis och smörjs in med vax. Ni vet ju hur det är med brudar, där ska ju vaxas, ta med fan både här och där. Det är nog miljövänligt till och med, så att vi är riktigt duktiga idag. Vad är det där? Det är därför jag inte vill ha manuella bilar, för att det går inte att köra upp för spacken med dem. Förlåt? Ja. Här har grävaren jobbat dygnet runt. För att få en fin, slät, elegant väg. Och så kommer den där marodören och liksom lägger en spinnis här. Ja, fast jag har sagt att jag kan ta BMW:n som är automat. Då hade det där aldrig hänt. Vissa är mera full och skit än andra. Vi håller på att tillverka plattor. Eller de är ju redan tillverkade som ni kanske ser. Något annat vore ju dumt att säga. Men jag ska splitta ner dem för jag ska använda dem till luftspalt i taket. Och då är det ju många mudbrains ute där som säkert tycker att man kan använda andra plattor istället. Men se, det gör vi inte nu. För att de här är nog överskott, alltså de låg här. Och som vi brukar säga i Småland, gratis är gott. Nu blev det ett roadkill där nere också. Så är det när damer ska ut och härja bil. Och jag förstår inte riktigt vad som hände där, för det där trodde jag var min ögonsten. Som jag trodde, han ser rätt död ut. Och så kan det gå till när man lägger en luftis. Alltså en luftspalt. Så att det blir luft emellan. Det menar jag att det ska kunna andas. Och då får det bli så där. Så det skiter sig med synliga stockar i taket här. Tyvärr. Hade man knölat in i isolering, det hade fortfarande blivit lite för lite isolering i taket egentligen. Även om det nu inte är ett permanent boende här. Men det är väl käckt att få lite isolering, speciellt i taket. Så där får det bli. Då blir en ordentlig luftspalt emellan där i alla fall. Och så fortsätter vi ner över. Men det får fan med bli en annan film. För att nu tycker jag att ni har sett tillräckligt på det här skiten. Så att då får ni vänta till en annan gång. Vi fortsätter naturligtvis med det här bygget här. Så tack för att ni glodde på det här skiten den här gången. Och välkomna igen nästa gång. Så långt.